Så, jag är här vid Hökarängen. Och det är på grund av en väldigt speciell anledning. Och nu har de börjat köra ersättningsbussar. För att jag tror att de håller på att renovera rälsen här mellan Hökarängen och Farsastrand. Och då är det då ersättningsbussar som gäller. Så idag ska vi bara ta en liten tur med ersättningsbussarna. Se om de fungerar och om de fungerar. Det verkar som att vi har fått en 18B direkt. Så vi tar på. Det ser ganska simpelt ut. Man bara går ut i Hökarängen station. Samma ersättningsbussen här. Den är väldigt kall och kylig också till skillnad från de andra bussarna. När det var ersättningsbussar på Roslagsbanan så funkade det inte riktigt. Röda linjen funkade inte riktigt. Just nu ser det ganska bra ut. Skönt att få en buss som man ändå är van att åka med. Istället för att få någon gammal buss från typ Halland som man brukade få förut. Då får vi se när vi åker iväg och det är fullsatt bussen blir. De där bussarna som ni såg där, det verkar också vara ersättningsbussar som bara vände runt. Jag har satsat på långbussar verkar det som. Får vi se när den här börjar rulla. Nu lämnar vi då Hökarängen. Det verkar som att vi har två ersättningsbussar bakom oss. Blåa långbussar. Det verkar som att vi går direkt till Farsta centrum. Eftersom vi åker ut här så antar jag att vi åker via 73 till Nynäshamn. Jag hoppas att det går och smidigt. Och det är inte så fullt. Det finns sittplatser kvar. Känns bra hittills. Inget stort problem. Det var kanske 3 minuter tills bussen gick. När jag gick av tunnelbanan. Och inte så mycket folk än. Får vi se på vilken väg vi tar. Verkar det som att vi åker ut på motorvägen. Så det verkar som att den åker i en cirkel runt Farsta centrum och sen runt så att den inte behöver vänta. Så det verkar inte som att de får någon rast de här förarna. De kör pass antar. Men får vi se hur lång tid det tar till Farsta stan. Så där, nu har vi åkt av motorvägen. Vi vet inte vilken gata vi är på. Farsta vägen är på. Ska vi ta oss runt. Jag hoppas att vi inte åker in och krånglar runt där vid Farsta centrum utan att vi stannar utanför. Vi får se vad den gör. Hittills, det går väldigt bra. Det visade sig att de valde att köra in här vid Farsta centrum läge Zäta. Där de vanligtvis släpper av folk. De ska byta förare. Så jag valde att gå av här. Kanske få en titt på hur det ser ut här i Farsta, hur de är. Jobbar med rälsen. Men hittills kanske tog 6-7 minuter hit. Inte så farligt. Där åker ändå iväg 188B. Verkar som att den stannar igen. Eller så. Ja, hittills så går det bra. Verkar som att jag kommer ut i stationen. Men vi kan se vad vi ser. Här verkar det vara lite kaos just nu. Vi har bussar där. En buss där. Där går en. Och här verkar det som att alla står och väntar på ersättningsbussen till Hökarängen som är där bortom. Så alla tror att de kan hoppa på här för att ta till Hökarängen inte. Eller? Där borta har vi 18B som faktiskt funkar bra. Här verkar det vara 181 till Skarpnäck som har lite mer problem. Ja, det verkar som att fixa sig. Se om vi kan komma upp på det här berget för att få en bättre vy över plattformarna. Ja, man kunde inte se så mycket men när jag kollar så ser det ut som att rälsen fortfarande är kvar här.
de kanske gör något underhållsarbete med att få upp rälsen. Jag tror att de ska hålla på i nästan en månad. Så de kanske inte har börjat det just här än. Jaja, vi avslutar den här videon med att ta bussen till första strand. Sen när vi väl har kommit fram dit så ser jag hur allt gick. Okej, jag hittade den här utsiktsplatsen. Jag tänker att vi kan gå på och kolla om det finns något här. Jag ska bara kolla så att ingen ersättningsbuss kommer. Ser vi om spåren är kvar. Här ser ju allt väldigt normalt ut. SL vet säkert mer än vad jag vet, men ja, de börjar arbeta på det här snart sagt. Men nog snackat om spåren här. Nu går vi och tar, eller letar efter, sista ersättningsbussen till första stan. Det verkar som att den kommer där. Perfekt. Kan vi också se. Det verkar komma en bakom. Vi kan ta den blåa bara för lite. Men jag kommer, nu tror jag att jag måste springa fram och lite. Missa. Så vi går på där framme. Väldigt många som går av. Men då tömmer de ju i princip bussen. Så där nu på bussen. Fick lyxsätet där. Det kan vara lite sämre. Det ser jag ofta på bussarna. Men nu har vi en gång. Ska vi se hur lång tid det tar att åka till första stan. Nu kommer vi då ut. Jag har redan lagt upp en community post om det här. Men när vi åker förbi den här bussen, om vi kommer förbi. Ser ni där första? Lite konstigt. Skolva igen. Är det trafik? Vit text. Sen ser vi extra i trafik med vit text. Såg vi runt. Jag tror att det finns ännu mer mysterier. Alltså nu kommer ni knappt se det. Alltså det är också en displayskylt längst bak på andra sidan. Men det är så. Nästa plats på första strand. Snart är vi fram. Jag vet inte riktigt vilken väg vi åker. Jag ska kolla på Google Maps snart. Men vi åker förbi en polisparker eller något sånt. Snart har vi första strand. Nu åker vi då över pendeltågsspåret här. Genom Nynäshamn. Första strandstation är precis där. Och nu verkar det som att de bara åker in till första strand. Och kör tillbaka till Hökarängen. Ja. Det känns som att vi tog lite av en omväg, men ja. Nu är vi fram. Första strand. Exakt. Så det här blir vi avsläppta. Här, jag antar det här bussarna vilar lite innan de åker ut igen. Och där missar jag pendeltåget. Ja, okej. Så det är då här man blir avsläppt och bussarna står här i 10 minuter. Sen kör de väl bort dit. Nu ska vi då få min rating på hur det här systemet funkar. Okej, framme nu, första strand. Vad tyckte jag om det här? Jo, det funkade bra. Bussarna går var tionde minut. En gnutta irriterande kanske. Kan vissa tycka att de går precis efter varandra. Men det är för att de måste tajma med tågen. Så, och det gick bra, bussarna funkade. Det var skönt att det är långbussar med AC också. Så vad ska jag rita det här? Om man ska rita över hela saken så kommer den få ganska lågt. För att det är mycket enklare att bara sitta på en tunnelbana i 3 minuter till och komma fram. Men om man ska tänka på att man måste stänga av 2 stationer så får det ändå 8,5 av 10. Det funkade bra i rusningen nu. Det var inte så mycket folk. Jag kan tyvärr inte ge det 10 av 10. Men 8,5, det är ganska bra. Tack för att ni har kollat och om ni uppmärksammar några mer ersättningsbussar som kör, kommentera det så ska jag ändå åka och prova dem. Tack för att ni har kollat, ha det så bra.